Thank you.
Pepper Adams, bariton, och förre Ellington-trumpetaren Claude Terry, flygelhorn, i Sture Nordins septett. I en inspelning från Mariahissen i Stockholm hösten 1978. Här skymtade också Nisse Sandström och Kalle Lundborg som var med och spelade tenorsax. Lars Sjösten spelade piano, Sture Nordin bas och Egil Johansen trummor, eller Bopp Johansen som man säger i Norge. Clark Terry spelade en underbar version av God Bless the Child där han visade prov på sin behärskning av cirkulärandningens teknik. Han andas in genom näsan samtidigt som han blåser i hjulet. Vi vänder tillbaks till Mariahissen för ytterligare drygt 20 laddade minuter.